Hej alla mina vänner, jag heter Wade. Jag kommer tillbaka till Plants vs. Zombie 3 Battle for Neighbor. Okej, idag jag skulle använda Nightcap, så nu kör vi. Ja. Och sen så jag ska inte gå åt mitten, okej, utan jag ska gå åt vänster. Och sen så, och jag kan följa med där Pichu. Och se om han går samma väg som mig. Visste han att jag ska gå där? Okej, det är rätt att jag ska följa med han. Okej, finns det någon här? Det känns inte som. Vänta, där finns det en gömmande scientist. Alltså, den gömmer sig. Haha, vi hittar ändå dig. Vem är där? Oh. Sista skott. Yeah. Så. Oh, superbrand. Alltså där bakom finns en och det är space cadet som skjuter på mig. Vänta. Oh my god, run now. Okej, jag behöver inte runna den. Vänta, den där svampen, jag menar Nightcap. Jag glömde vad det heter. Hörru du, kom tillbaka. Och hej, här finns en zombiefärvar. Och här är superbra. Men där finns ingen zombies eller någonting. Oh my god, det kommer ihop. Oh hej, jag är faktiskt bakom dig. We gonna run again. Men dog inte ens en enda personen. Men nu dog det en person här. Vi får risa. Vad är det för mig? Aj. Ja. Oh my god, någon tar triangeln. Vänta, vem är bakom mig? Vem är bakom mig? Jag bryr mig inte. Jag skulle bara ramna först. Okej, nu vet jag vem det är. Det är Captain... ramna. Det är Captain Deepard. Captain Deepard. Kolla, det smartaste sättet är att göra så här som jag gjorde nyss. Annars när de jagar fram, du sprang bara iväg och de jagade dig, så du missade att ha en kill. Eller två kills. Fast om jag gör så här och sen väntar där, då kommer jag inte missa de där killsen. Smart väl. Ni kan också göra så. Så vem är där bakom och skjuter på mig? Jag kan inte bry mig så mycket. Nu måste jag faktiskt gå till en annan plats. Oh hey, what you doing here? Okej, du vill leva här. Eller alltså du vill vinna matchen här. Okej, nu måste vi vinna. Så. Oh my god, vad mycket skada det tog. Yeah. Men det där finns ju en sån. Skjut in på mig, jag är plants. Det är 24 mot 17. De har 17, vi har 24. Var är de? Vilken stor robot. Men jag kommer ändå inte bli rädd för det. Bara för den robot. För det finns så mycket plant som hjälper mig och så sen. Varför går de framför?
Göm dig då. Oh my god. Okej, det var inget. Om det var jag har redan gömt mig. Och få tillbaka och hila mig själv. Det var mycket plants där. Okej, jag är bland de planter. Var är de andra? Oh my god, okej, de andra är där. Gud vad den dog så snabbt. Vana. Vänta, du kan också jag kan också faktiskt reviva dig. Spring inte. Vanquish Street 5. Jag fattar inte vad det är. Och vänta. Aj. Uff, den dog. Snipe Ruben. Det heter Snipe Ruben 24. Inte. Det heter Snipe 24. Snipe 24 minus 7. Så det är inte Snipe Ruben 24 7. Alltså minus 7. Bara 24. Okej, där finns säkert att det är zombisar. För att där finns en som dog som behöver reviva. Okej, jag och sen så har jag tillbaka alla mina skott. Och sen har jag 20 skott. Vänta. Åh, det kommer att kasta bomb! Var är den nu? Vänta. Och hej då, jag är faktiskt bakom dig. Så... vänta. Vänta, du kommer tillbaka. Snipe 24. Jag menar Snipe 24. Snipe Ruben 24. Så glömmer jag alltid säga Ruben. Alltså sista... Oh my god. Iris Lily. Ja? Okej, det är en del. Vänta, va? Och där uppe finns en papegoja. Så. Och sen fuck. 3, 2, 1, oh, nej, vänta. Var kommer du ifrån? Ha? Sorry, Fox Soldier. Jag kommer runna nu. Varför lyser jag? Kolla, ser du? Jag lyser. Kolla, ser du på min nightcap? Jag lyser. Vänta. Kolla, jag lyser. Om ni vet varför jag lyser, säg till mig på comments. Säg till om man är runna. Eller, kanske så alla ser mig då om jag lyser. Alltså jag lyser. Gud, jag lyser. Jag vet inte varför jag lyser. Men det känns bara konstigt. Kolla, vad heter det? Ja, en cirkel. En gul cirkel. En gul plus en liten plastfärg. Och ser det lite ut som grönt. Vänta. Nu lyser jag bara en gång bara. Bling, bling, bling. Fast förra gången så lyste så här bling, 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 bling. Die there dad. Vad är det för något? Okej, jag vet inte.
Whoa, I'm just gonna go. Huh? Nej, jag vill inte säga någonting. Är det ju nu jag säger någonting? Okej, det är 49 mot 47. Va? Va? Hur kan du ha mer än oss? Det är det. Okej, de vann, va? Vänta, nej, vi vann. Oh my god, så vi var ju, vet du, vi hade ju 47 först. Och sen nu hade vi 50. Och de har fortfarande 49. Och det är 50 mot 49. Nu har bara en kill kvar. Oh my god. Okej, vad heter det? Så nu är det. Ja. Så det här avsnittet är slut. Vi ses nästa avsnitt. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera och klicka på gilla. Jag kommer se dig i nästa video. Hej då!